Han står där och jobbar och tror att han är helt säker. Men han är själva verket är så jävla nära döden. När man bara känner för det så tar man livet ifrån honom. Bara känner sig, nu är det fan med bra. Nu ska jag fan med dö. Ha! Volvo Torslanda represents! Ett 22 dörr! Obnoxious. År 2105 klockan 6.30. Vaknar upp i omklädningsrummet med dödsångest och kallsvettig. Ligger allsmäktig bland gammal spaghetti. Datorer från Olivetti, nedblodade väggar som konfetti. Uppställning på led med blåställ. Öppnar jag käften får jag smäll med fjärde batong. Så stå still och var snäll. Jag springer upp på balans med käglor runt fötterna. Och startkablar med elchockar fastklämda i nötterna. De jävla muttrarna får håret att resa sig från rötterna. Vi är muttrarna, små putterfnask som får stryk under fötterna. Här äter vi vad vi får, bröd och vatten från ugnen. Och yttra minsta lilla uns och otacksamhet straffas med hunger. Våga ta med dig egen varmat och bli påklommen. Får dig avtjänat med 100 piskrapp ute på gården två gånger. Lunchrast? Va? Var fan är du född någonstans? Vi får stå och tugga vårt bröd under tiden vi går balans. Volvo betyder vi rullar. Hur många huvuden då? Hur kan ett namn stämma in så bra på hur vi mår? Stackars lilla fan som är trött och missar poppet av P28. Och får det tärnfel som betyder mat och trottorna. Alla bortgångna motörer blir ersatta med androider som varken har känslor, känner smärta eller när det slider. Vi andra skiter i tider, dricker cider och lider. Får stryka plitar och kvider för att de tycker vi går och glider. Strider mot våran ledning? Ingen mening. På den tiden vi hade fackförening var det aldrig snack om stening. Och arkebusering, förnedring för många i vardagsmat. Att bli strippad inför chefer och sen inslängd i en matsal. Har inget val av innehav, misstanke. Blir inkallad för att bli strippad in på prostata med latexhandske. Resurser höga på fentanyl med pupiller stora som 5 kronor och armar av bil efter bil. Osämja på banan leder till handgemäng med tillhyggen. En snubbe hittas på måndag morgon i KL-rummet med kniv i ryggen. En bil bygger med slavföring. Går du på toaletten längre än 2 minuter blir du tvångsmatad med avföring. Att en snubbe har hängt sig är faktiskt sant. Ses inte som problem att vi successivt har ihjäl varann. Ta sitt liv om man kan, så ses man som stjärna. Så ska jag spraymåla det vita toalettkaklet med min hjärna. Försöka säga upp sig och bli skrattad i ansiktet. Med döden i vit ögat som de flesta svensson aldrig sett. För kunderna har alltid rätt, och det bevisar de lätt. Med en fet lavett som att sitta med en kaktus i arslet. Och personalvarslet handlar inte om att få sparken. Snarare att ligga i pension 3 meter under marken. Vi är små horor i slipsnissarnas värde stål och styr allt. Fotfolket gult glömde i denna enorma betongfyrkant. Du har legat med dig nu då. Gillar du det när man ligger med dig? Den lilla jävla huvudrungen. Nej! Döden är på besök! Någon! Du får vänta 50 år tycker jag du kan vänta när man kommer på återbesök och hämtar ner. Som ett gäng jävla labbrotter i ett djur för fan. På Ice Cube, jag lyssnade på Public Enemy. Jag lyssnade på sån skit förut, fattar du det? Jag har redan varit där. Ge upp.